Jag tänkte fortsätta mina reflektioner kring dokumentären 30 sekunder som finns på SVT nu en dag efter att jag har sett den. Och det är väl så att jag kan tycka att man borde ha lyft upp och analyserat tidiga vittnesmål istället för att lägga vikt vid senare vittnesmål. Det är ändå 37 år sedan. Ungefär som de ursprungliga vittnesmålen lämnades och de är ju mer tillförlitliga egentligen och trovärdiga än vad sena vittnesmål är nu så här 37 år efteråt. Och det är ju också lite intressant att man faktiskt inte var riktigt konsekvent här heller utan man tog in sena vittnesmål från ett antal vittnen. Leif Ljungqvist till exempel. Och Ingemar Relius till exempel. Jan Andersson tror jag det var. Ett par vittnen som man tog upp i dagstid så att säga från dagsdato. Och i andra fall så använde man sig av gamla källor då från till exempel tingsrätten. Man tog ju, klippte ju in Anders Björkman till exempel samtidigt som man ignorerade en stor del av vad han också sa eftersom det inte riktigt var fokus i dokumentären. Till exempel det här med att han menade sig ha sett ett sällskap som passerade honom. Men den biten ignorerar man då, utan visar istället upp bilden av en gärningsman som stod vid avfasningen, vilket ju inte heller ens Ingemar Relius hävdade i sina tidiga vittnesmål. Och det kan man ju undra varför man väljer att göra ett sådant urval. Hade detta varit en uppsats på universitetet så tror jag att det hade blivit underkänt faktiskt i metoddelen. Att blanda på det här sättet. Men även i en dokumentär så ställer man ju ganska höga krav tycker jag ändå på metoden. Och att sen i sammanhanget också blanda in en, vad var hon? Häxa? Eller vad var hon? Jag kommer inte ihåg i dagsläget. Det var i alla fall ett vittne som jag tänker att man får en del frågetecken kring om vi säger så. Så man blandar lite hej vilt där faktiskt i urvalet. Att det är ögonvittnen är ju förstås relevant, men frågan är varför man inte väljer att fokusera på tidiga ögonvittnesskildringar än sentida. Och dessutom lägger man ju en väldigt stor vikt dessutom vid till exempel Leif Ljungqvists vittnesmål, att han med bestämdhet menar att han har sett Christer Pettersson. Vilket jag tolkar som är någonting han har sett efter att ha sett Christer Pettersson springa i TV. Det var då han kände igen den här gången. Frågan är om det är en helt säker observation. Eller om det finns möjlighet att han kan ha sett någon som sprang på ett liknande sätt som Christer Pettersson. Man vill i alla fall pressa in ganska mycket på de här första 30 sekunderna. Och som jag var inne på i min förra film så får man väldigt mycket problem med andra vittnesmål som egentligen borde värderas mycket högre. Tidiga vittnesmål dessutom. Och kontentan är väl att dokumentären driver en agenda. Nästintill. Jag vet inte vad man ska säga om man driver en linje väldigt hårt eller om man driver en agenda. Kanske man ska säga att man driver en linje väldigt hårt. För agenda, då ska man ha ganska mycket kött på benen innan man hävdar det. Men hur som helst så tycker jag inte man har varit riktigt förutsättningslös i den här dokumentären. Och det är ganska allvarligt också eftersom mig veterligen så ska ju SVT vara objektiva. Vad betyder det i det här sammanhanget? Ja, man kanske skulle haft en annan ansats. Eller tagit det här problemet på lite större allvar och helt enkelt granskat metoden lite mer innan man gav sig i kast med projektet. Jag har ganska mycket invändningar här mot att man blandar tidiga vittnesmål med gamla och i vissa fall så sätter man högt värde på de senare och ibland på de tidigare. Det finns en del problem med det, tycker jag. Sen undrar jag om det finns stöd i vittnesmål att Cheva-mannen stannade för rött ljus. Eller svängde han runt direkt när han kom fram? Jag kommer inte ihåg det på rak arm. Men det kanske ni kan hjälpa mig med. Och om man ska tänka vad det kan vara som är själva
hang-upen som ligger till grund för att man ändå vill göra en sån här dokumentär, så kan man ju fundera på om det ändå inte har att göra med att man ändå sätter Lisbeth Palme lite grann på piedestal här. Och man kan inte riktigt släppa Lisbeth Palmes utpekande av Christer Pettersson, och eftersom man inte kan det, och eftersom man inte är förutsättningslös på det här sättet, så blir det tyvärr så att man pressar sanningen allt för hårt. Man pressar undan, kan man säga, många vittnesmål. Jag kan bara nämna, upprepa vad jag sa i förra filmen, nämligen Jeppsson till exempel. Han skulle ju ha noterat två springande män om de sprang i hans närhet med cirka 20 sekunders mellanrum. Han stod ju där och observerade den första mannen som sprang förbi. Naturligtvis skulle han märka om det kom också en andra person, och vi kan också nämna från mordplatsen. Det skulle ju finnas ett otal vittnen som såg en andra man komma fram till Lisbeth Palme och sen springa iväg. Det liknar ju för övrigt nästan vad Skandiamannen säger att han har gjort. Om jag förstår honom rätt, eller så menar han att han gjorde detta senare, men han menar att han har sprungit in i gränden, och det har ju inte heller någon sett. I alla fall är det inte några flertal vittnen som har sett det i alla fall. Och sen kan vi också nämna Anna Hage. Henne får man pressa undan, tyvärr. Och Stefan Glans, de var ju på plats vid på Olof Palmes kropp väldigt tidigt, väldigt kort efter mordet. Och naturligtvis skulle de ha märkt om det kom fram en person till Lisbeth Palme. Nej, den här dokumentären löser ju det genom att skjuta dem fram i tiden till efter 30 sekunder. Vilket gör att du får problem med de här vittnesmålen helt enkelt. Jag vet inte varför man har det här behovet att göra en sån här dokumentär. Jag tycker ju att ska man verkligen analysera 30 sekunder, ja, men då måste man göra det mer rigoröst, och man måste också vara mer exakt vad gäller positioner. Så ska man vara exakt med sekunder de första 30 sekunderna, då ska man vara mer exakt också med positioner de första 30 sekunderna. Och man ska inte trycka undan en massa vittnesmål, utan försök snarare blanda in de mest centrala vittnesmålen, hur de hänger samman. Ja, nu hör ni att jag talar lite grann i egen sak. Det är ju det jag själv har försökt göra i ungefär 1,5 år. Vår berättelse skildrar de första 30 sekunder som ingen kunde stoppa. Det är lite intressant sätt att uttrycka det på, att de första 30 sekunderna som ingen kunde stoppa. Den formuleringen får man fundera lite på vad de egentligen menar med. Skulle någon ha haft intresse av att stoppa de första 30 sekunderna? Vi ser här att Christer Pettersson stiger ut ur Dekorimas varuintag, och han kommer gå fram här till Lisbeth Palme. Och det är då hon kommer se honom. Och anledningen att jag pratar lite tyst är för att klockan är mycket. Att ta hänsyn till sekundernas obevekliga gång är en förutsättning för att kunna förklara vad som utspelade sig på mordplatsen efter mordet. Också en formulering som man undrar vad den betyder. När det första skottet avlossats startar vår klocka, och vittnen berättar vad de sett och var de befunnit sig. De här 30 sekunderna blir filmens sätt att visa på ett scenario som inte ens Lisbeth Palme i sin förtvivlan kunde bromsa. Varför använder man ordet bromsa här? Skulle man inte snarare kunna säga att det skildrar de första 30 sekunderna som inte Lisbeth Palme kunde uppfatta korrekt? Är det känsligt att säga något sådant, undrar man? Det handlar ju inte om att någon förväntar sig att någon kan bromsa ett skeende som redan är ett faktum. Utan frågan är ju hur korrekt man kan uppfatta det. De första 30 sekunderna till exempel, när en traumatisk
händelse inträffar, som ju är det Lisbeth blir utsatt för. Det här var en fredagkväll. Det är lönehelg. Lönen har kommit. Det var fest i Stockholm. Ja, jag kommer på Sveavägen tillsammans med min dåvarande fästmö i bilen. Och svänger vänster in på Tunnelgatan från Sveavägen. Jag släpper av min dåvarande fästmö och mina kamrater i bak. Intressant nog så står här gärningsmannen uppställd redan när Ingemar Elius svänger. Tyvärr får vi inte veta varifrån han kommer, men det kan vi inte begära heller. Men tyvärr så är det ju dålig research att placera honom vid avfasningen. Mer korrekt vore att ställa honom här någonstans längs med högerkanten av Dekorimas ingång som ligger här. Det är där Ingemar Elius placerar honom. I det förhör där han blir tydlig med att mördaren har stått och väntat. Så han nämner ju inte avfasningen egentligen, att han står i avfasningen, utan han står här. Och det är ju ganska stor skillnad, det får konsekvenser för vad vittnen kan se, till exempel uppifrån här. Och även vad Lisbeth Palme skulle kunna uppfatta, men det är väl det man vill lösa genom att dölja honom här, eftersom hon inte såg gärningsmannen. Och jag har gjort en del analyser som handlar om den här problematiken, och jag rekommenderar då att man tittar på Mysterier på mordplatsen, framförallt avsnitt 36 och 38. Och sättet för de ska gå på till bankomaten Tunnelgatan. Det var första riktiga lönen efter alla räkningarna betalda för jul, så att det var, hur ska vi säga, Stockholm var party. Jag kör ner till korsningen, ja, där gör jag en U-sväng och ställer mig på andra sidan gatan på Tunnelgatan med nosen mot Sveavägen, och upptäcker ganska snart att jag står mitt på avkännaren för trafikljusen på Sveavägen, för Sveavägen Tunnelgatan. I början satt jag väl mest och tittade så att det inte skulle komma någon och var arg på mig för att jag stod fel. Men uppfattade då att det stod en man vid Dekorimas skylt på andra sidan Sveavägen. Det är intressant att Morelius nämner att han står vid Dekorimas skylt. Menar han vid skyltfönstret, eller menar han den här skylten här uppe? Här skulle man ju faktiskt vilja be att få det hela preciserat. Det kanske de har gjort och klippt bort det, det vet ju inte jag. Men man skulle ju egentligen vilja veta mer om hur han har placerat den här mannen under åren. Och den allra bästa bilden, den får man ju genom att gå till de första förhören. I det första förhöret så nämner ju inte någon väntande gärningsman för övrigt, utan snarare säger han att gärningsmannen kom upp bredvid bakifrån. Det är också en väldigt intressant formulering som jag har tittat närmare på i en del avsnitt. Men det blir tydligt i förhör nummer två att det faktiskt har stått en väntande man här då, snarare till höger om ingången till Dekorima. Så när han är placerad här, ja, jag vet inte. Men hade han stått precis här bakom så döljs han i alla fall. Nu har han ju klivit ut lite grann här, och jag vet inte i vad mån Morelius tidigare har talat om detta. Men jag tycker man ska vara precis här, för det får som sagt konsekvenser för mordförloppet och andra vittnesmål och vad de har sett och inte sett och vad de har kunnat se och inte se.
han håller koll på vad som händer både mot söderut mot Kungsgatan, men också tittar han lite grann norrut, tar ett par steg mot avfasningen så att han kan se norröver på Sveavägen. Han var där för att göra någonting som han hade ett uppdrag, eller ja, han var där för att göra ett jobb, så uppfattade jag honom. Han rörde sig Han var ju där för att göra någonting. Och har man läst vittnesmål så vet man ju att det fanns en till person i området runt Ekorima som faktiskt just väntade eller spanade efter några, och det var ju vittnet Björkman. Och intressant i sammanhanget är ju att Morelius inte nämner honom. Vittnet Morelius nämner inte vittnet Björkman överhuvudtaget, trots att vi vet att Björkman har varit i området söder om bankomaten, som tyvärr inte syns i den här bilden då. Sen råder det oklarhet exakt var Björkman har befunnit sig, men tiden är ju viktig. Vi vet att Björkman, vittnet Björkman, har varit i området kring Dekorima i ungefär 3 minuter. Och att Inge Morelius skulle ha missat honom under 3 minuter, ja, då får man lite problem med övriga placeringar, om man säger så. Då skulle Björkman ha varit uppe vid bankomaten en längre tid och börjat gå söderut, vilket man kan få intryck av när man läser honom faktiskt. Det, så har jag själv också tänkt. Men jag får hänvisa till tidigare nämnda filmer för en mer genomgående analys av hur det här hänger samman. Väldigt vältränat, militäriskt, målinriktat. Jag var absolut ingen pundare. Nej, jag har sett pundare i mitt liv. Och det var ingen pundare. Han var inte den här slängiga gången eller... Mannen vid Dekorimas fönster var ju... Han skulle göra något, möta någon, göra något. Han hade... Någonting skulle ske, och det var ju det som också fick mitt... Det var ju det som skapade intresset för mig att fortsätta titta på mannen för att se... Om jag skulle hinna se färdigt innan alla satt i bilen och vi kunde lämna platsen. Vid Dekorimas avfasning står det en man som Inge Morelius vittnat om att han iakttagit. Här kan vi ju se till exempel att man har flyttat ner gärningsmannen ända hit. I tidigare sekvens så fanns han här, och då var väl Morelius inte ens här borta än, utan någonstans här. Men nu står han här. Frågan är ju, hur kan han kliva fram och veta att makarna Palme kommer här? Hur vet han att det är dags? Morelius har ju till exempel aldrig i något sammanhang sagt att gärningsmannen var en av dessa walkie-talkie-män som många andra har vittnat om. Det säger ju inte Morelius, utan det känns ju lite som ett mindre turmässigt mord om man skulle råka kliva fram precis när de passerar. På något sätt så måste han ju ändå haft koll på dem, och då skulle ju de förmodligen haft koll på honom också om de ser att någon tittar ut härifrån. Det är ju ett sånt problem som man får när man laborerar med det här scenariot. Så redan här i analysen så får man ju ganska stora problem med hur gärningsmannen kunde tajma att kliva fram från den här avfasningen precis när de passerar, när vittnet Morelius aldrig säger att gärningsmannen står och pratar i någon walkie-talkie eller liknande. Det finns ingen som kommer fram till gärningsmannen heller och pratar med honom och säger att nu kommer de strax här. Det säger ju inte vittnet Morelius, som ändå har iakttagit den här personen ett par minuter.
Taxichauffören Anders Delsborn bromsar in för rött ljus på Sveavägen. Och från norr kommer Lisbeth och Olof Palme gående söderut på Sveavägen. Och strax bakom makarna kommer vittnet Anders Björkman gående. Detta är ju intressant. Det här är ju, här uppe ligger ju bankomaten där vittnet Björkman väntade utanför när hans kamrater var inne. Sen har han alltså varit utanför bankomaten och vi vet att under cirka 3 minuter från att kamraterna lämnar så har han varit i detta område någonstans. Någonstans i detta område och väntat han också. Så här finns alltså, om vi ska tro Morelius och den här dokumentären, så har det funnits en väntande man här och en väntande man någonstans i detta området. Och den här väntande mannen, nämligen Björkman, har alltså inte heller upptäckt den här personen. Det är ju ett problem. Det kan man ju verkligen tänka att Björkman skulle göra även om han står här uppe, för han har ju spanat söderut efter sina eftersläntrande kamrater. Varför upptäcker han inte den här personen som kliver omkring här? Det är ett annat problem som den här dokumentären inte svarar på, tyvärr. Och nu väljer man då att helt enkelt skildra det som att han är på väg efter makarna Palme. Men vi vet ju att Björkman, han hävdar ju att han har ungefär under 5 meter sett makarna Palme gå tillsammans med mördaren. Och räknar man på meterna här då, så skulle det placera Björkman ungefär här någonstans vid Dekorimas ingång. Spanande söderut, och under den tiden så dyker alltså makarna Palme upp framför honom tillsammans med mördaren. Det betyder att mördaren kan inte ha stått här nere, utan mördaren måste ha kommit bakifrån Björkmans rygg på något sätt. Och det har man alltså inte heller fått med i den här dokumentären och problematiserat detta. Plötsligt stiger en man fram och avlossar 2 skott. Anders Björkman backar chockad in i Dekorimas entré. Ja, det stämmer att Björkman, han förmodligen backar in i entrén. Han säger i tingsrätten, tror jag, att han tar antingen ett steg fram till entrén eller ett steg bak till entrén, som vi vet ju att han i skottögonblicket är här. Men som sagt, han talar inte om att gärningsmannen kliver upp så här bakom. Det gör han inte, utan han ser dem komma fram i bild, så att säga, när hans siktlinje går ju liksom söderut så här ungefär. Och då kommer det 3 personer framför honom. Och där har man inte riktigt heller fått det korrekt i den här dokumentären. Och då har det ändå bara gått 6 sekunder här. När klockan passerat 9 sekunder avviker mördaren in på Tunnelgatan. Samtidigt som den svarta Chevroleten gör en tvär U-sväng rör sig ytterligare en person framåt mot platsen. Ja, det är ju frågan om det stämmer, om det rör sig någon ytterligare hit. Det har ju ingen sett. Plus att här fanns det ju också bilar med uppsikt just hit. Det tar man bort. Och det är ju rätt så allvarligt, tycker jag. Och nu har man redan då börjat laborera med att lägga till en person som alltså kommer fram från varuintaget, nämligen Christer Pettersson. För honom vill man ju också ha med på bordplatsen, verkar det som. Trots att ingen har sett detta ske. Jag menar, vi har Björkman här. Och han har inte sagt att det kommer fram någon till Lisbeth Palme. Och dessutom så tar de inte upp i den här dokumentären att hon vänder sig in i gränden och skriker, vilket Jeppsson här inne, här borta, uppfattar. Det har man också tagit bort. Och man lägger då till någonting som det är rätt så allvarligt egentligen, att man inte gör sitt arbete, researcharbete, bättre.